Hej, jag heter Jonas Mårtensson och är chefskock på Max. På Max brinner vi för att hela tiden hitta nya smakupplevelser och för att hitta inspiration till den här burgaren reste vi till 40-talets Kalifornien. Ett fyrkantigt smörrostat friskobröd, jalapeno, emmentalerost, kråldressing, rödlök, svensk nötkött och massor av smältost med smak av cheddar. Det här är Frisco Hot Melt, en ny klassiker. Smaklig måltid.